fick tjuveri som underhållning har något som få andra shower har. Vi har alla hört om en stöld och undrat hur det gick till. I min show ger jag dina gäster en blick in i ficktjuvarnas värld. Det här är något som vi har gjort runt om i världen. Tyskland, Italien, Portugal, Kina. På allt från firmafester till tv-rutan. Och då och då kolla klockan. En skicklig tjuv fångar fantasin hos alla. Och med all den erfarenheten är ditt event i trygga händer. Jag erbjuder också mingelmagi. Det här är ett snabbt sätt att bryta isen på festen. Jag arbetar strategiskt för att skapa atmosfär. Så när gästerna hör folk skratta runt om i lokalen skapas en stämning av nyfikenhet och förväntan. Sjukt bra show. Precis enligt de förväntningar jag hade. Jag kan bara säga tack Robert. Det var en fantastisk show. Och när magin sker i deras händer får de ett minne för livet. Jag heter Robert Ace. Kontakta mig idag så kollar vi ditt datum.